Men den stannade kvar där i rätt läge, va? Ja, den är längst upp här. Och den stannade kvar där i madrassen, va? Ja, den är lite upp i åken, men ändå lite neråt. Men den stannade kvar där, va? Ja. Ordentligt. Ja, det är bra. Man får envis. Niklas Hansen är 28 år och har personlig assistent dygnet runt. Han har en psykisk funktionsnedsättning, svårbehandlad epilepsi, autism med aggressionsutbrott och självskadebeteende. 5 timmar om dagen är det dessutom 2 assistenter på plats för att Niklas ska kunna komma utanför huset varje dag. Nu har Försäkringskassan gjort en helomvändning och vill i princip ta bort all assistansersättning. Kan du berätta lite vad Niklas behöver hjälp med en vanlig dag? Han behöver hjälp med i princip allting, motivera honom för att han varför han ska gå och duscha. Och att nu är det dags att duscha, nu måste vi ta på kläderna. Nu måste vi göra i maten, ta medicinen. Hela vägen och sen när får han ett anfall så måste han ha hjälp. Med att ta hand om anfallet och det hela dagen måste vi ha struktur och ting. Nu är det dags att gå ut och gå, nu måste vi ha det och nu ska vi ha det. Hur ofta får han ett sånt där anfall på en dag? Små anfall, 4-5 anfall om dagen ungefär. Sen har han stora anfall 3-4 gånger i veckan. Vad tänker ni om att Försäkringskassan inte tycker att han behöver assistans mer än 2,5 timme i veckan? Ja, alltså för mig är det en mardröm. Jag vet vad det innebär. Ett dygn. Det är väl max vad han skulle klara själv. Sen är han borta. Det blir stressande igen.